Hejsan! Vi ska prata om processförfaranden nu en liten stund. Och då håller vi oss inom den del av juridiken som heter processrätt. Och processrätten som alltså handlar om juridisk konfliktlösning skulle vi kunna säga. Och vi tittar på vad som gäller vid tvistemål och vad som gäller vid brottmål. Och också då givetvis kommer vi in på vad som skiljer processförfarandet åt mellan tvistemål och brottmål. Inte bara vad som händer i själva domstolen, men mycket fokus ligger ju givetvis på vad som händer i domstolen vid tvistemål respektive brottmål. Jag kommer också märka dock att åklagare, staten har en viktig roll utöver själva domstolsförfarandet vid brottmål och att så inte riktigt är fallet vid tvistemålet. Vi ska också prata om juridisk hjälp som man kan få om man själv dras in i en process av något slag, och så ska vi prata om begreppet tredskodom lite också. Men vi börjar med en överblick över processförfarandet vid tvistemål och brottmål. En kraftigt förenklad bild av hur det kan se ut. Så får ni mer detaljer alldeles strax här. Som vi vet sedan tidigare så dömer allmänna domstolar bland annat i tvistemålsärenden. Och en förenklad process skulle kunna se ut så här. Alltså en tvist uppstår. Den verkliga händelsen är alltså att en tvist har uppstått mellan två rättssubjekt eller flera rättssubjekt. Och det kan exempelvis handla om tolkning av ett avtal, där i ligger tvisten. Och den här tvisten löses då inte mellan de här rättssubjekten, utan man får vända sig till allmän domstol om hjälp. Och det gör man då genom att en eller flera rättssubjekt stämmer sin motpart helt enkelt. Och då stämmer man sin motpart till allmän domstol. I vanliga fall så är det då tingsrätten som är första instansen. Och den som lämnar stämningsansökan, den som stämmer sin motpart som vi säger till vardags, kallas för käranden, och den som blir stämd kallas för svarande. Och domstolen tar ställning till det här käromålet som käranden har lämnat, eller som hela den här stämningen blir, och kommer fram till att antingen bifalla eller ogilla käromålet. Och med ett bifall så säger man ju då att käranden har haft rätt i sin sak, medan ett ogillande, då finner man alltså inte stöd för kärandes version. Och då kan man säga istället att det är svaranden som vinner den processen. Det var förenklad, mycket, mycket förenklad bild av ett tvistemål. Vi ska titta på två exempel här på brottmål, hur det skulle kunna se ut. Och det är då inom straffrätten och faller också in under allmän domstol. Och återigen då så är det ju någonting som bottnar i en verklig händelse, är det ju alltid. Och vid brottmålet så är det då någonting som inträffar i verkligheten. Och det kan vara till exempel en misshandel. En person kanske slår en annan person. Och då får vi ju ett brottsoffer, som vi säger. Alltså den som har blivit slagen eller misshandlad i det här fallet är ju brottsoffret. Det kan också vara så här att ett rättssubjekt utför en handling som kan anses vara brottslig eller kriminell för att den bryter mot bestämmelse i exempelvis brottsbalken, som är det vanligaste. Men där det saknas brottsoffer i den bemärkelsen som vi till vardags tänker på brottsoffer, alltså som den personen som i misshandelsfallet här har blivit slagen exempelvis. Det är ganska tydligt vem det är som är brottsoffret. Men det kan vara så här som exempelvis i mordbrand. Det är alltså, behöver inte vara så att någon dör i den här branden för att det ska klassas som mordbrand. Vi tittar närmare på sådana här saker när vi pratar vidare om straffrätten sen, men jag kan bara nämna det lite kort, att det kan alltså vara så att ett brott har inträffat trots att det inte finns någon egentligt brottsoffer. Så.
Men det blir ändå en process kring det. Och här är skillnaden väldigt stor med tvistemålet. Vid tvistemålet så måste det finnas två parter som tvistar om någonting. I brottmålet så är det inte säkert att det finns en tydlig motpart alltid, utan ett brott kan alltså ha begåtts utan att det finns någon fysisk person som anser sig vara brottsoffer och som anmäler det här brottet. Om vi går vidare då med den här förenklade bilden av brottmålet så kan man säga att polis ingriper oftast. Det är vanligt att polis ingriper då vid det här brottet som har begåtts eller där man kan tänka sig att ett brott kanske har begåtts. Och då tar man ställning till, finns det behov av häktning av den misstänkte här? Och i nästa steg så väcker då en åklagare åtal. Och här blir det tydligt att staten tar ett ansvar som staten inte tar vid tvistemålet. Vi kommer att återkomma till det. Men alltså att staten är drivande i den här processen. I tvistemålet så är det parterna själva som driver processen framåt. I brottmålet så går alltså staten in via en åklagare och tar tag i och driver processen framåt, oavsett om det finns någon fysisk person som vill driva processen framåt eller inte. Åklagare då väcker då allmänt eller åtal vid allmän domstol. Allmän domstol tar sedan ställning då till åtalet. Domen som meddelas består i antingen ett friande eller fällande för den åtalade, som det här rättssubjektet som från början är misstänkt för brott kallas för åtalad här efter att åklagare har lämnat ansökan till allmän domstol om åtal. Friande eller fällande dom som jag sa precis. Tillämplig lag för de här processerna, alltså hur processen ska gå till, det är rättegångsbalken. Och ni hittar rättegångsbalken genom antingen en lagbok om ni har den eller en sökning i en sökmotor på internet. Vi ska alldeles strax titta närmre på tvistemål och brottmål med detaljer.